Narvi, brok. Ekohon som involverar brok då. Vad vi kan göra är att gör om det till, så att det blir inte brok. Det blir enklare. Så om jag skulle multiplicera alla led med 6, så får jag 6 x. Nej. Ja. Jag börjar med så här. Inte 6. 2 gånger 3 säger jag. Det är lättare för er att se. 2 multiplicerar med 3. Så har jag 2 multiplicerar med 3 multiplicerar med x genom 3. Ja, så det blir enklare. Minus 2 multiplicerar med 3 multiplicerar med y genom 2 är lika med 7 multiplicerar med 2 multiplicerar med 3. Och den andra, jag skulle kunna multiplicera allt med 4 och sen 3. Okej, så har vi 3 multiplicerar med 4 multiplicerar med 2i genom 3. Addera med 3 multiplicerar med 4 multiplicerar med x genom 4. Addera med 4 multiplicerar med 3 är lika med 0 där. Då behöver ni inte göra mer än så. Så den här blir 1, så är det 2x minus 3i är lika med 6 gånger 7, 42. Om vi skulle multiplicera en subtraherar både med 12, så den här blir 0 nu då. Då har jag den här nu. Och den här blir 8i. Jag ska skriva plus 8i där. Okay. Och den här blir 3x. Okay. Och sen är lika med 12. Som ni ser nu är det enklare att se än att göra på det här sättet om det är bråktal. Okay. Så har jag den här, kan jag multiplicera nu med 3 och den här med negativ 2. Och sen, och nu ser jag att jag har problem där. Negativ 12 ska det vara. Okej, nu tittar vi. Har vi 6x minus 9i är lika med 126. Sen har vi negativ 6x. Subtraherar med 16i är lika med 24. Okej. Okay. Adderar vi den, så har vi 0 där. Negativ 25. I är lika med 0, 5, 1. 150. Dividerar vi negativ 25 i. Är 25 bara. Så har vi i är lika med. Den här blir 1 nu då. Så har vi 4. Det ska vara 6. Negativ alltså. Negativ 6. Då vet vi vad det är i. Så har vi x, det vet vi inte än. Y är lika med negativ 6. Okej, okay. För y nu då. Kan använda en av dessa som vi har gjort innan. Antingen den eller det. Därför att om ni har gjort rätt så är det exakt samma som dessa. Ekvationer eller funktioner. Så. Vi ska läsa i nu då. Så har vi 2x subtraherar med 3 multiplicerar med negativ 6 är lika med 42. Okej. Okay. Så har vi subtraherar med 18 subtraherar med 18. Därför där är ju positiv 18 blir det här. Så blir det 0 där. Så har vi 2x är lika med 4, 14. Nej, 24. 24 plus 18, 42. Dividera med 2, dividera med 2. Så har vi x är lika med 12. Och då är vi, skriver vi här där. Så. So.